22.45 eller om det är 2A, 22.35 om det är 2C, 22.41. Alltså 22.45 för om det är 2B, om det är 2BC vux. Rektangens area är 280 kvadratcentimeter. Beskriv detta med en ekvation. Så om den här nu då. Basen är x plus 6 och höjden är x är lika med 280. Om vi förenklar så har vi x upphöjt till 2 plus 6x är lika med 280. Så. Och vi skulle bestämma rektangens sidor. Och då måste vi använda PQ-formeln då. Vi har P som är 6. Och vi ska förenkla ännu mer så har vi negativ 6x. Nej, negativ 280 där. Negativ 280 där också. Så har vi x upphöjt till 2. Plus 6x. Minus 280. Är lika med 0. Så Q här är negativ 280. Jag skriver så. Och tar vi x nu då. X är lika med. Vi har negativ p så är det positiv p. Vi har positiv p just nu. Så vi har bara en negativ. Vi där med 2 och sen plus minus roten ur. Det är samma där. 6 dividerat med 2. Upp till 2. Och sen minus negativ 280. Och så förlänga där. Och då har vi negativ 3. Plus minus roten ur. Den här är 3. Upp till 2 är 9. 6 dividerat med 2 är 3. Upp till 2 är 9. Negativ negativ 200. 89, nej 80. Så blev det positiv. Så vi har negativ 3 plus minus roten ur 89 är det ta från min roten ur 289. Nej, det är lite. Det är 17. Och det är 17 där. 17. Då behöver vi bara en rot. Därför det finns ingen negativ som är längd. Så har vi negativ 3 plus 17. Och det är det. 14 centimeter då. Den här är 14 centimeter. Den här är 14 centimeter. Den här är 20 centimeter. Rektangens sidor.